Ja, det här är jättespännande. Oj! Nej. Lisa! Kära Magnus. Jag ska erkänna att jag inte visste så mycket om dig och din orkester innan jag fick frågan om att vara med i det här programmet. Men sen så har jag så här lyssnat på er musik och alla era låtar och de har berört mig jättemycket. Och till slut så valde jag Kom hem. Åh, oh, min gud. Kom hem? Men jag har inte gjort någon låt som heter Kom hem. Jo, men den du gjorde med Barbados. Ja. Fast jag har aldrig varit med i Barbados. Du tänker på Magnus Karlsson. Exakt, Magnus Karlsson. Mm. Fast jag är Magnus Karlsson. Exakt, du är Magnus Karlsson. Jag är Lisa Ekdahl. Fast du tänker på Magnus Karlsson. Men jag är Magnus Karlsson i Whipping Willows. Wow, är du? Visste inte du det? Jo, det är klart jag visste det. Det var ett skämt. La la la. Nej, men just det, Whipping Willows, precis. För då, då har jag valt den här låten från den där skivan ni släppte. Good Night Moon! Exakt, den har jag valt. Skojar du? Ska du göra Good Night Moon? Du är inte klok! Vad spännande att höra, Lisa. Men, ja, det är nu. Så jag anser att det är ett stort samhällsproblem med alla de här dockershoppa. Men jag tror att han lösning. Jag vet att vi ska göra av allt. De ska få jobba med översvämningar. Som räddningspersonal? Nej, nej. Som sandsäckar. Vi lägger dem på hög bara. Täpper igen. Ja, min...